Jag har skrivit, vill du höra vad jag har skrivit? Vi vet inte vad tid är. Vi kan inte tänka någonting som inte har ett slut. 7 mil Stockholm fram och tillbaka, till Stockholm och tillbaka. Och då fick vi tag i några gamla kärringar som var 80 år. Ha! Kommer du ihåg? Jag var ute och seglade. Jag var ute egentligen, var jag ute. Jag var seglade med en apotekare i en båt som heter Ulla. Och vi var ute och jagade efter dig. Vi fick tag i dig, för vi hade bestämt oss för att jag skulle gifta mig med dig. Och vi kryssade och höll på för att få tag i dig. Och så kom vi hit.